Du förlitar dig redan på Flug Strömtänger. Nu kan du få samma kvalitetsinstrument med den extra säkerhetsfördelen att du inte behöver arbeta i ljusbågsområdet. 376 FCA-CTC Strömtången för Sun RMS med iFlex låter dig komma åt trånga utrymmen och runt stora och besvärliga ledare. De trådlösa funktionerna låter dig överföra mätdata och samarbeta på projekt, och du kan ladda upp data säkert med Flug Cloud med din smarttelefon. Allt medan du är tryggt utanför ljusbågsgränsen. Koppla från spänningen och anslut strömtången. Stäng därefter panelen och slå på spänningen. På säkert avstånd, använd din smarttelefon med Flug Connect mobilappen för att se, spara och dela mätningar som har loggats med strömtången. Hitta sporadiska fel och etablera en baslinje och trender. Integrera VFD-lågpassfilter för motorstyrningsmätningar. Sann RMS spänning och ström för icke-linjära signaler. Mät upp till 1000 ampere DC och upp till 2500 ampere AC. Få mer information om Flug 376 Strömtänger på Flugs webbplats.